Okej, TJ, 8:e raka kommer nu mot Nässjö. Ja, hur känns det? Det känns jättebra. Vi spelade ganska bra just nu. Och vi vinner många matcher nu. Hur kändes den här matchen? Ni leder med ungefär 10 poäng hela matchen. Ja. Det var inte så jättespännande. Nej, Nässjö, de är ung och kämpar hela matchen. Och de är svårt laget att spela mot. Men vi bara, det var inte vår bästa match på defense. So we didn't make shots either, so that didn't help, but it's good when we can win games like this, when we don't play good defense and don't shoot as well as we can. Hur ser du på fortsätten? Nu har ni 8 raka och på fredag i Norrköping, som ikväll förlorade borta mot LF. Det kommer bli en tuff match. De har en bra lag. De är stora också som Nässjö. Stora beast inside with Sjöbom och American guys, I think. So it's gonna be a hard match, tough match. Borta. De kommer att vara lite revenge-sug för att de förlorade ikväll. So vi får se. Och du själv då? Du tog bara en stil ikväll. Ja. When it comes and when it's there, I didn't want to force it. I didn't want to take too many gambles. When I get them, I get them. If not... Men du var 100% istället på skyttet. Ja. Det funkar bra. Tack. Grattis till dig. Tack. Tack.